Hej, mycket välkomna till EFN Direkt där vi idag följer upp EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyens årliga State of the Union-tal, som det brukar kallas, som hölls i morse. I samma parlament mötte von der Leyen i somras en misslyckad förtroendeförklaring. I höst väntas 2 till skaka hennes ordförandeskap från både höger och från vänster. Det geopolitiska läget hängde tungt över talet idag. Timmar innan det här talet hölls och kränktes ju polskt och europeiskt luftrum av ryska drönare. Det började annars som väntat med Rysslands anfallskrig mot Ukraina och den katastrofala situationen i Gaza. Von der Leyen kallade det för ett totalstopp för importer av ryska fossila bränslen och öppnar för att häva EUs handelsavtal med Israel. Stämningen i plenisalen var märkbart spänd när von der Leyen flyttade fokusen till frågor om EUs konkurrenskraft och avbyråkratisering. Men inte innan hon föreslog att man skulle överge den så kallade enhällighetsprincipen i utrikespolitiken. Det ses som en förutsättning för att kunna driva tuffare linjer mot Ryssland och Israel. Men idag blockeras det av Ungern och Slovakien. I resten av talet lyftes EUs säkerhetssatsningar på 800 miljarder euro, en europeisk brandsäkerhetsorganisation som reaktion på de enorma bränderna i sommar och ett eventuellt förbud mot sociala medier för barn, likt det som finns när det gäller alkohol och tobak. I studion Joel Jonsson, internationell handelsexpert och på arbetsgivarorganisationen Teknikföretagen. Välkommen hit. Ludvig Bromé, välkommen du också. Analytiker med fokus på EU vid Utrikespolitiska institutet. Jag ska strax prata med er. Jag tänkte att ni ska vara med när vi lyssnar och pratar med Cecilia Malmström som är tidigare EU-kommissionär och EU-minister. Doktor Cecilia Malmström är från Göteborg. Jättefint att du är med, Cecilia. Hej. Innan vi går vidare så blir en kort påminnelse från talet med Ursula von der Leyen. Just today we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than 10 Russian Shahid drones. Europe stands in full solidarity with Poland. We need more pressure on Russia to come to the negotiation table, particularly looking at phasing out Russian fossil fuels faster. We're looking at the shadow fleet and at third countries. What is happening in Gaza has shaken the conscience of the world. Europe's goal has always been the same: real security for Israel and a safe present and future for all Palestinians. Ja, Cecilia, du såg ju där. Vad var det som stack ut, tycker du, mest? Ja, men det präglades ju precis som du sa av allvaret i världen just nu. Kriget i Ukraina, de ryska drönarna i Polen, Gaza, en handelskonflikt, relationerna med USA. Hon nämnde väldigt tydligt att det är en ny tid. Vi kan inte vara nostalgiska. Europa måste uppstå på nytt, sa hon. Och det handlar om att tillverka Europa, att försvara Europa, att äta europeiskt, att handla europeiskt. Så det var väldigt mycket fokus på att Europa måste stå upp, måste bli mera självständigt från USA och Kina och naturligtvis fortsätta stödja Ukraina. Mm. Var det någonting du tänkte på som är van vid den här miljön som inte sades, som visades, som var en känsla mer kring det hon optiskt visar upp? Hon är en skicklig talare. Hon hade bjudit in vissa personer i plenum, en pojke som hade flytt från Ukraina med sin farmor och lanserade i samband med det ett stort internationellt toppmöte för bortförda ukrainska barn. Hon hade med en brandman från Grekland som hade varit med och kämpat mot de stora skogsbränderna bland annat i Spanien. Och hon tickade alla boxar, så att säga. Hon har fått väldigt mycket kritik från vänstern för att hon har dratt sig lite mer åt höger när det gäller just konkurrenskraft och har tonat ner den gröna given. Så hon var väldigt noga med att lyfta fram det sociala Europa,
Europa, fattigdomsbekämpning, och pratade om hus som folk skulle ha råd att bo i. Hon pratade om tillgängliga, billiga elbilar. Det fanns en ganska stor fokus på det mer sociala ansvarstagandet, där den europeiska kommissionen inte har så jättemycket roll annat än samordnande, men hon ville verkligen sträcka ut handen och talade om att alla pro-europeiska krafter måste jobba tillsammans i denna svåra stund. Och där ser hon ju inte då den yttersta högern som en partner, och ganska mycket ska vi säga, nålstick eller vad man ska säga, åt höger, och sen någon liten också kring miljön åt vänster. Är det rätt utläst eller tolkat, tycker du? Ja, absolut. Det var ju lite stoj i kammaren som det brukar vara från extremhögern och från extremvänster, som båda har initierat olika typer av misstroendeförklaringar. Men hon pratade också mycket om Europas värderingar, om demokrati, om yttrandefrihet, om vikten att stå emot falsk propaganda, falska nyheter och den här typen av misstro mot forskning och vetenskap som vi bland annat ser i USA, även om hon inte nämnde det. Nej. Det kändes som att det handlade mycket om det du var inne på, kamper, alltså tal präglat av kamper, säkerhet, bränderna, miljön, bostadspolitiken. Är det vägen framåt med von der Leyen? Ja, hon började med att säga Europe is in a fight. Europa är i en strid, och var väldigt noga med att vi måste tänka på ett annat sätt. Vi måste jobba lite grann på ett annat sätt. Men samtidigt slå vakt om det som är europeiskt. Men vi har varit kanske lite naiva. Vi måste bli mycket bättre på att lyfta fram vår egen mindre marknad, vår egen begåvningsreserv, våra egna universitet, vår forskning, batteritillverkning och så vidare. Listan var väldigt lång på olika initiativ, mer eller mindre konkreta, som skulle tas som kommission. Men så brukar det vara. Länge leve Europa, säger hon ju också. Är det... Ska man säga, finns det någon pan-europeisk ambition att lyfta, kanske inte nationalismen, en gemensam unionspatriotism? Ja, absolut. Det var ju mycket det. Vi i Europa, vi ska köpa europeiska, äta europeiskt, vara den bästa maten i världen. Vi ska slå vakt om våra bönder och fiskare. Vi ska tillverka mer europeiskt, och framförallt satsningar på kvantumteknik, AI, batteri och så vidare, så här tekniker där Europa har hamnat på efterkälken. Så det var mycket att vi måste ta vårt öde i våra egna händer och stå upp mot USA, mot Kina och andra. Det här med att hon tog upp bostäder, det var väl första gången man hörde en europeisk ledare på den här nivån samlat prata om det, eller? Ja, det var lite förvånande, men det tror jag är ett uttryck för det här att hon ville verkligen sträcka ut en hand till vänstern i parlamentet och prata om någonting som är påtagligt i de flesta länder, att vi har problem med att hitta billiga bostäder, framförallt till unga människor. Men det är inte så mycket som EU-kommissionen kan göra åt det, men hon ville samordna. Hon ville sätta upp lite standarder och hon ville inleda dialog och så vidare. Och jag tror bara det att hon lyfter det är väl i och för sig viktigt och visar att det handlar om den enskilda medborgaren, om köpkraft, om vikten att också känna att man blir sedd. Att det inte bara handlar om de stora geopolitiska frågorna utan också Europas medborgare som är grunden för det här samarbetet. Kritik för att hon har närmat sig eller inte tydligt markerat mot extremhögern tidigare. Har hon gjort det nu, tycker du? Ja, det har hon gjort hela tiden. Det är väl att i Europaparlamentet så har hennes grupp i vissa frågor gjort sig beroende av extremhögern för att få igenom frågor. Och det har hon låtit ske, så att säga. Men Europaparlamentet jobbar ju så att man måste få med sig olika grupper för att få igenom förslag. Jag tyckte hon ändå var ganska tydlig med att lyfta fram också de demokratiproblem som finns inom unionen. Hon nämnde inte Ungern och Slovakien, men väldigt tydligt att det var de hon menade. Hon talade också om att i det nya budgetförslaget som kom för ett par veckor sedan, där är man ännu tydligare med att koppla ihop hur man fördelar unionens pengar med att också ställa vissa krav på respekten för grundläggande rättigheter. Och det är ju en slags konditionalitet pratar man om, som man har använt både mot Ungern och kanske också mot Polen tidigare, och kanske kommer att användas mot Slovakien. Både Ungern och Slovakien var ju till exempel representerade på det här stora mötet i Kina häromdagen.
Cecilia, jag vet att du har en tajt agenda och att du kanske måste lämna oss snart i detta. Tacka dig så länge för att du var med. Vi har gäster i studion också som vill följa upp en del av de sakerna du sa. Stort tack för att du var med så länge, Cecilia. Vi har Joel Jonsson från arbetsgivarorganisationen Teknikföretagen här. Men Ludvig, jag tänkte bara koppla på Ludvig Bromé, analytiker på Utrikespolitiska institutet, expert på EU där. Tänkte du på talet? Är det någonting som Cecilia sa som du tänkte på? Nej, men jag reagerade på att hon hade höjt tonläget en hel del och verkligen inskärpte allvaret i den stund vi nu befinner oss med en rad komplexa olika hot från aktörer bortom unionens gränser och inom unionens gränser. Så det var väl kanske just allvaret som jag reagerade på. Ja. Är det ett allvar som du delar bilden av det allvaret? Och då kommer ju frågan, hur allvarlig är situationen för EU? Nej, men jag tycker jag delar den bedömningen som hon gör i att det är ett mycket allvarligt säkerhetspolitiskt läge för Europa, där vi har såklart Rysslands invasionskrig i Ukraina och icke-militära krigföring mot övriga Europa och ett Kina som försöker att sätta press med alla medel de har på unionens ekonomi, samtidigt som den som traditionellt sett brukar stå i Europas ringhörna, USA, nu har börjat hota allierade med annektering av Grönland och inför egna tullar mot unionen. Så det är klart att det är en enormt bekymmersam situation. Det som Ursula von der Leyen kanske då hänvisade till, utan att säga exakt, en ambivalent allierad. Det skulle vara USA i det här fallet då, eftersom man inte riktigt litar på, men att man fortfarande är beroende av varandra. Joel, utifrån företagsperspektivet, utifrån det perspektivet när det gäller arbetsmarknad, avbyråkratisering, konkurrenskraft, vad kände du kring det du hörde? Nej, men till en början så håller jag givetvis med mycket av det som har sagts här tidigare. Men samtidigt så är en reflektion som jag gör är att i de breda penseldagen så tycker jag inte att det är särskilt mycket nytt heller. Utan samtidigt som man då kanske ger någonting till alla. Så lite väntat innehåll, och som vi har varit inne på, givetvis så förhåller man sig väldigt mycket till den säkerhetspolitiska kontexten. Och här är ju en huvudfråga på EUs bord just nu hur man ska arbeta för att stärka den ekonomiska säkerheten. Man lyfter olika typer av strategiska beroenden, vilket är en väldigt viktig fråga vi arbetar med också. Och väldigt välkommet är såklart att man lyfter vikten av att en konkurrenskraftig och innovativ industriell bas är helt avgörande för inte bara målsättningar som exempelvis att driva omställning, men även våra säkerhetspolitiska hotbild så att säga. Och det här är ju en fråga som vi egentligen har bubblat ganska länge. Tittar man på förra kommissionen så börjar man ganska snabbt prata om strategisk autonomi och att EU ska kunna agera mer självständigt. Att vi ska kunna ha hela kedjan, till exempel en produktionskedja, och vara lite mer fristående, lite friare, lite oberoende av omvärlden. Ja, ofta stärka den industriella basen, våra försörjningskedjor, och ofta så är det ju kanske inte ambitionen som vi har de stora skiljaktigheterna i, men kanske snarare då hur vi ska komma dit. Så kanske en fråga om hur exempelvis lagstiftning ska utformas och så vidare. Djävulen ligger i detaljerna. Svenska företag, vad ska de tänka efter det här? Vad ska de ta med sig, de som du representerar? Nej, men så här, geopolitisk osäkerhet är en av våra bolags största orosmoment just nu. Men ska man gräva i det som är positivt så är det ett fokus på att skapa bättre regelverk. Det är regelförenklingsagenda som pågår just nu. Samtidigt så tänker jag också att det ligger väldigt många frågor som kanske är mer på systemnivå som ligger framför oss. Exempelvis hur våra produktregelverk ska utformas, hur det europeiska standardiseringssystemet ska byggas på sikt. Så det är jätteviktiga formativa frågor. I övrigt så lyfter man också vikten av investeringar i forskning och utveckling, innovation. Och det här är ju någonting som är helt avgörande för oss. Och där någonting som vi ser som en väldigt viktig fråga som kommer här är såklart långtidsbudgeten, där vi har då ett ramprogram för forskning och utveckling, men även en konkurrenskraftsfond. Och för oss är det ju helt avgörande att de här typerna av satsningar görs i nära dialog med industrin, så att det blir relevant för industrin om man attraherar privata investeringar i Europa.
Ludvig, vilken är den viktigaste uppgiften som hon hade idag och lyckas hon med det? Ursula von der Leyen. Kanske inte just idag hon hade chansen att lyckas med en uppgift, utan det kommer ju framgent om huruvida hon kommer lyckas göra Europa till en aktör som kan hävda sig på den internationella arenan och använda de maktmedel och verktyg som vi faktiskt har. Hela liksom EUs institutionella ramverk och organisation är uppbyggd att fungera i en regelstyrd multilateral världsordning, men den världen håller på att försvinna framför våra ögon. Och då måste vi lära oss ett nytt maktspråk. Att sätta hårt mot hårt när exempelvis Kina och USA sätter press på Europa. Var det här en bra början på det? Hon ska balansera många saker och många viljor och många som tittar. Ja, men det tycker jag i princip. Jag tycker att Ursula von der Leyen i det stora hela gör ett bra jobb med att leda EU, men att hon är bakbunden av ganska passiva, fega medlemsstater som inte tillåter henne nyttja de verktyg hon har. Spännande. Det får bli slutord. Tusen tack båda två för att ni kom med. Tack också till Cecilia Hansen som var med från Göteborg tidigare och pratade om Ursula von der Leyens så kallade linjetal. Mer nyheter, det gäller både börs och finans och geopolitik, finns via e5.se eller vår app. Titta gärna där också. Tack för att ni har tittat på det här. Det här är en podd av EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Leo Lagerkrans.